Jag ser mig själv, dunkelt, i paddens mörka djup men också fönstret bakom mig. Beglande ytor bryter upp det enhetliga sammanhanget i synbilden av omvärlden. Tavlor med glas kan från vissa håll öppna upp mot en helt annan vy än den som teckningen själv erbjuder. Två fönster mot världen konkurrerar Trots sin skenbara enkelhet är en spegel ett underfundigt optiskt instrument. Här har jag ställt upp en skiva av spegelglas. Ett föremål framför spegeln ger upphov till sin virtuella motsvarighet som tycks befinna sig bakom spegeln. Lika långt ifrån som föremålet är framför. De hänger följsamt ihop. Vad som ger det virtuella föremålet verklighetskaraktär är att det står där det står, helt oberoende av från vilket håll man betraktar det. Hur är det möjligt? Jo, det följer den geometriska optikens lagar. Se här en principskiss ovanifrån. Min blick är riktad rätt framåt. Det föremål jag ser finns där borta, i synriktningen. Spegeln gör ett bedrägligt intryck av genomskinlighet men egentligen är den helt ogenomtränglig för min blick. Vad som finns där bakom är fördolt. Istället Istället dirigeras blicken om så att jag ser föremål som befinner sig vid sidan om eller bakom mig. Men hur? Spegeln kan väl inte påverka min blick? Som fysiker tänker jag hellre i termer av ljusstrålar. De utgår från föremålet och reflekteras i spegelytan enligt lagen infallsvinkel lika med reflektionsvinkel. Och sen fortsätter de ut i rummet på denna sida spegeln. Vissa strålar når mitt öga som antyds med de vita linjerna. Se nu, om jag befinner mig på ett annat ställe. Det spelar ingen roll. Strålarna som når mitt öga kommer i förlängningen att verka utgå från en och samma punkt. Den punkt dit det virtuella föremålet lokaliseras för min blick. Men visst är ju detta en synvilla. Vad jag ser är egentligen ljusstaken här bredvid. Nå, det är faktiskt lite klurigare än så. Se här vad som händer om jag nu tänder ljuset. Omedelbart tänds det andra ljuset där bakom spegeln. Nu har jag två ljuslågor som lyser upp scenen och gör det mörkt i övrigt. Två ljuslågor. Men egentligen finns det väl bara en? Nå, ja. lägg märke till vad som händer när jag placerar ett litet föremål här. Det kastar två skuggor. En skugga i ljuset från lågan här bredvid. Men också en skugga i ljuset från den virtuella ljuslågan bakom spegeln. Som alltså tycks lysa rätt igenom den. Paradoxalt! Den virtuella ljuslågan där bakom lyser upp scenen från sitt håll precis som om vi hade två ljuslågor. Den ideala spegelns princip är att göra sig själv osynlig. Den visar något helt annat än sig själv. Låt vara att spegelbilden är virtuell. Ur optisk synpunkt är den lika objektiv som en reell bild det vill säga fungera på samma sätt som om det var en verklig ljuslåga. Vi kunde ställa dit ett riktigt ljus exakt där det virtuella befinner sig och sen ta bort spegeln. Och det skulle vara optiskt samma situation. Så vad är det alltså jag ser? Jag ser den där ljuslågan bakom spegeln. Jag ser inte ljuslågan här bredvid mig eller rättare sagt, jag ser den också. Jag kan se båda objekten samtidigt. Då finns där ju båda två. Det ena format av materia, det andra vävt av ljus. Men vad är nu detta? Se på lågan här till höger. Den ser ut att bestå av fem årskilda små lågor. Ja, det är speglingar i glasskivan som har det känsliga speglande metallskiktet på baksidan. Som vi såg i början på tavlorna så är ju även glasytor speglande. Och det är inte bara i den främre utan lika mycket i den bakre ytan där ljuset lämnar glaset. Låt oss studera speglingar i en vanlig fönsterglasruta. Då. Här har jag ställt upp en. Du ser ingenting finns bakom, men så fort vi tittar från det här hållet så ser vi den virtuella ljusstaken där vi nyss konstaterade att det var tomt. Jag tänder återigen lågorna och släcker rumsbelysningen. Placerar nu dit korken så ser vi bara en skugga. Det beror på att den virtuella bilden är så ljussvag. Eftersom bara några procent av ljuset reflekteras Resten går rätt igenom, men vi kan roa oss med att göra en annan sak. Jag snedställer spegeln, så här. Nu kan vi dra den verkliga ljusstaken åt sidan, så att den inte syns. i blickfältet. Endast det virtuella ljuset, dess låga, syns spöklikt på andra sidan fönstret I den geometriska optikens analys ser situationen ut så här. Det verkliga ljuset placeras undanskymt bakom en skärm. Den tankegången har gett upphov till en metod att frambringa andeväsen på en teaterscen. Illustrerat livfullt på det här kopparsticket. I bästa fall ser publiken inte den stora, lutande glasskivan Jag kunde förstås inte motstå frestelsen att pröva den här idén i verkligheten låt vara i dockteaterformat. Det har på senare år blivit populärt att göra det med hjälp av en video med dansande figurer mot mörk bakgrund, hologram ready. Som man kallar den. Jag hittade på Youtube den här. som ni kan leka med. leka <laughs> Kunde det inte lika gärna vara de två dansarna som speglas i det blanka golvet framför scenen? På Youtube kan man också se exempel på en mer avancerad variant, en pyramid som gör det möjligt att se den virtuella figuren från olika håll runt om. Hur går nu det till? Återigen lite geometrisk analys. Pyramidens sidor lutar i 45 grader mot underlaget. Parallellt med golvet i taket så finns bilden av den dansande figuren. Justerar man det hela rätt så kan man få figurerna att stå mitt i pyramiden. Hur tillverkar jag en sån pyramid? Då? Jo, först mäter jag upp maximala bredden på bildskärmen. Och halva den tar mig till mittpunkten, förstås, och det ska vara under toppen på pyramiden. Pyramidens höjd ska alltså vara just detta avstånd. Och varje sida av en triangel får då följande mått. Tillverka en triangel som mall, och för sedan över det på en genomskinlig folie. Så efter lite byggpussel så har vi vår lilla scen. Vi ser den lilla figuren där inne i pyramiden. Fast försöker man gå dit in, så finns hon inte där. Det är som en regnbågen. Vi ser inte solen speglad i tusentals regndroppar. Nej, vi ser regnbågen. Att den är sammansatt av myriader av solbilder uppkomna genom att solen speglas i en sky av vattendroppar, det är något vi tänker oss. Och det är inte fel. Det är den fysikaliska förklaringen till fenomenet. Men det är också det som gör regnbågen till objektiv realitet och inte en subjektiv illusion. Den lilla figurinen kan med sin dans meddela oss något. Liksom ljuslågan där bakom spegeln kunde medverka i ett skuggspel i vår värld framför spegeln.